Du ska skicka in behörighetsprov i musik. Och en del av den är musikteoriprovet. I denna video förklaras processen. Så, för det första ska du ladda ner musikteoriprovet. Du skriver ut det på en printer. Och sedan ska du börja skriva dina svar. Du kan gärna skriva din antagningsnummer på pappret också. När du har gjort färdigt ditt prov, när du har skrivit den, då ska du ta en bild av ditt prov. Skicka bilden med en e-post till dig själv. Nu är det snart dags att ladda upp din musikteoriprov. Innan du laddar upp den är det viktigt dock att du döper om den. Hur ska du döpa om den? Ja, du ska ange din antagningsnummer. Och sedan ska jag kalla den här för del 2B. Så. Nu är den redo för att laddas upp. För att ladda upp den på rätt ställe ska du klicka på denna länk. Då öppnas den här. Och så drar du den över. När du är klar klickar du upload. Då är den uppladdad och så har du lyckats att få in din musikteoriprov.